Veckans psalm är psalm 744, Barn och stjärnor. År 1991 skrev Ylva Eggehorn texten och Hans Nyberg musiken. Och psalmen hör ihop med kyndelsmässodagen, den dag då Maria bar fram det 40 dagar gamla Jesusbarnet i templet. Sitt svenska namn har dagen fått av den gamla traditionen att fira en ljusfest just den här dagen. Kyndel betyder just ljus. Och i söndagens evangelietext så beskrivs Jesusbarnet just som ett ljus av uppenbarelse. Och veckans psalm knyter ihop det så väldigt fint med sin text: ljuset bär oss, Gud är nära i ett litet barn som ser oss.